Vems är det? Vems är det? Vems är det? Vi var i Australien. Vi var i Australien. Vi var i Australien. Tom är min bebis. Tom är min bebis. Tom är min bebis. Gå och hitta Tom. Gå och hitta Tom. Gå och hitta Tom. Jag ska berätta det för honom. Jag ska berätta det för honom. Jag ska berätta det för honom. Tom är stark. Tom är stark. Tom är stark. Du har i princip rätt. Du har i princip rätt. Du har i princip rätt. Det förvånar mig inte. Det förvånar mig inte. Det förvånar mig inte. Stanna med Tom. Stanna med Tom. Stanna med Tom.
Du kommer att få det en dag. Du kommer att få det en dag. Du kommer att få det en dag. Låt mig förklara varför. Låt mig förklara varför. Låt mig förklara varför. Är du inte redo, Tom? Är du inte redo, Tom? Är du inte redo, Tom? Blir vi jagade? Blir vi jagade? Blir vi jagade? Kliv in i ljuset. Kliv in i ljuset. Kliv in i ljuset. Jag tittar på Tom. Jag tittar på Tom. Jag tittar på Tom. Du ser väldigt trött ut. Du ser väldigt trött ut. Du ser väldigt trött ut. Inträdet var gratis. Inträdet var gratis. Inträdet var gratis. De deltar i
Varje möte. De deltar i varje möte. De deltar i varje möte. Det var inte min idé. Det var inte min idé. Det var inte min idé. Är det så komplicerat? Är det så komplicerat? Är det så komplicerat? Det börjar nu. Det börjar nu. Det börjar nu. Vi har precis sparkat Tom. Vi har precis sparkat Tom. Vi har precis sparkat Tom. De slåss alltid. De slåss alltid. De slåss alltid. Hennes man är amerikansk. Hennes man är amerikansk. Hennes man är amerikansk. Tom dog plötsligt. Tom dog plötsligt. Tom dog plötsligt. Jag är inte trött än. Jag är inte trött än.
Jag är inte trött än. Tom åt frukost. Tom åt frukost. Tom åt frukost. Tom lagar middag. Tom lagar middag. Tom lagar middag. Frästa inte ödet. Frästa inte ödet. Frästa inte ödet. Vem uppfann urklippet? Vem uppfann urklippet? Vem uppfann urklippet? Jag överdriver ibland. Jag överdriver ibland. Jag överdriver ibland. Tom luktade lustigt. Tom luktade lustigt. Tom luktade lustigt. Det är en hare. Det är en hare. Det är en hare. Nej betyder nej. Nej betyder nej. Nej betyder nej. Ring din bror. Ring din bror.
Ring din bror. Tom klagar inte. Tom klagar inte. Tom klagar inte. Vems mat är detta? Vems mat är detta? Vems mat är detta? Ingen har sett Tom. Ingen har sett Tom. Ingen har sett Tom. Ta det inte på allvar. Ta det inte på allvar. Ta det inte på allvar. Allt är så konstigt. Allt är så konstigt. Allt är så konstigt. Tom har blivit tjock. Tom har blivit tjock. Tom har blivit tjock. Tom borde vinna. Tom borde vinna. Tom borde vinna. Tom är optiker. Tom är optiker. Tom är optiker. Tom
är 30. Tom är 30. Tom är 30. Reglerna är inte viktiga. Reglerna är inte viktiga. Reglerna är inte viktiga. Har du på dig kontakter? Har du på dig kontakter? Har du på dig kontakter? Vann Tom verkligen? Vann Tom verkligen? Vann Tom verkligen? Jag slutade i måndags. Jag slutade i måndags. Jag slutade i måndags. Jag har saknat dig. Jag har saknat dig. Jag har saknat dig. Tom är förlamad. Tom är förlamad. Tom är förlamad. Du kommer att misslyckas. Du kommer att misslyckas. Du kommer att misslyckas. Imorgon börjar vi. Imorgon börjar vi. Imorgon börjar vi.
Dom. Säg. Tom. Dom. Säg. Tom. Dom. Säg. Tom. Boston förändras. Boston förändras. Boston förändras. Tom kunde inte sluta. Tom kunde inte sluta. Tom kunde inte sluta. De springer nu. De springer nu. De springer nu. Vilket land? Vilket land? Vilket land? Du har redan vunnit. Du har redan vunnit. Du har redan vunnit. Tom tog tag i min hand. Tom tog tag i min hand. Tom tog tag i min hand. Tom pratade om sig själv. Tom pratade om sig själv. Tom pratade om sig själv.